Gussen, vad tittar du på? Fax. Ja, vad är det för program? Fax. Fax. Är det Dino Trucks? Fax. Ja. Oj. Kan du titta mer? Vad händer med programmet? Vad är det för någonting? Vad är det? Vad heter programmet, Gussen? Ja, vad är det för någonting? Ja. Ja. Vad heter det programmet? Gussen. Oh shit.